see you in Las Vegas. Jaha, är det bra väder? Ja, snöstorm typ. Vad tycker du om vädret, Micke? Ja, får se. Första dagen på banan. Första gången någonsin. Första gången man kör bil. Typ. Ja. Snödagen. Det kan det bli, vet du. Det kan det, det kan det. Kanske han orkar släppa liksom, ligger lite hagel på banan. Ja, det ska vara det då. Trea, kanske till och med fyra som är riktigt modigt. Ja, vi kanske växlar och håller också. Ja, kanske växlar och håller, det är det viktigaste. Andra varv, han har inte dött än. Jävlar, håller ni i? Ah, ges ju! Kom igen nu, Micke, du får ju stå på.
Ja, vill du ta kurvan en gång till? Håll han! Hjälp om man skruvar åt locket i expansionskärnan. Höll rutorna efter grus och åka? Ja. Vad gör du, Micke? Ja, men det gick ju kung, han höll ju. Ja, ja. Men? Men bakvagn sitter inte riktigt fast, det kan jag intyga om. För det är, fan, när man håller långkurvorna, då känner man hur han bara... Jag vill veta varför. Jag vet inte om jag kan göra någonting åt det, men jag vill veta varför. Kan man hålla här? Så får bakvagnen lös? Ja, men jag vet inte om den är lös att jag kan skruva åt den eller om den bara är designad för att vara lös. Nej, så det var kung. Jag är jävligt nöjd över det där. Ja, vi nöjde med att den höll på banan och det gick typ rätt ibland. Jaha. Jag såg det var någonting som hände. Och min trean har inga synkringar längre överhuvudtaget. Så att nu får jag ligga i trean. Vare sig jag vill eller inte. Eller om jag skjuter han sidledes. Ja, men försiktigt. Ja. Det är fäste dit som sviktar. Det här då? Ja. Ja, det är det. Måste du svetsa det? Jag borde. Jag kan ringa hit en svets på en gång. Men jag vet inte hur jag ska göra det bara. Svetsa. Ja, men i vad? Med vad? Så att det är inte det. Det är, ska att vi filma kanske? Det är att den här plåten här. Det den sitter i karossen är fakt. Han har typ tryckt upp den in i barken. Ja, det är så där. Ja. Men... Så jag ska ha fått gjort ifrån de här typ sidorna här och hit upp. Plåtbitar och svets. Ja. När bussen är åkt ut på ena sidan. Nej, men de är så. Den där är också så. Okej. Okay. Alltså, det är mycket som är så. Ja, jo, men det är så. Oj, vad det svikta. Mm. Ja, fattar du när man kör? Ja, oj, vad det svikta. Ja. Alltså, du skulle ha haft ett stag härifrån, under, hit. Ja, det är mycket man skulle ha haft. Men det går ett avgassystem där. Ja, jo, men det är inte lika viktigt. Faktiskt. Faktiskt. Eller hur? Nej. Saga härifrån ut hit, till bromsen. Det luktar pungsvett. Det är nydörsad kuk. Hej. Vad gör du? Micke, vad gör du? Det växer lite grann, men det tar för lång tid för att laga för att det ska vara värt det. Vi har ju bara körtid, 3 timmar till. Sen ska du vara på rull. Ja, precis. Vi skiter i det, vi hoppas att det sitter kvar. Och sen får jag bara fixa det när jag kommer hem. Ja. Jag menar, det är ju bara sidleds bakaxeln. Ja, men... Ja, vilket håll går bakaxeln med sladda? Ja, men jag får ju se till att bara typ sladda åt ett håll liksom. Ja. Det är jävligt. Ska jag ta på dig hjälmen då? Bäste. Ja. Perfekt. I profil. Den jävla gubbkeps. Ja. Ja, vi filmar när Micke kör in i väggen då. Hej då. Ja. Helvete. Har ingen luft. Jobbigt att ha kameran med. Men det är ju han från isbanan. Nej, du ska ut och se. Han hade ju perfekt ingång om han inte hade släppt. Så var det inte han kvar.
Jag kanske tappar tre. Jag tar fram verktyg. Det är bra. Ja, det var den treande. Jävlar i mig vad den inte finns längre. Det hördes. Ja, vi stod där uppe, så bara small. Så har jag ingen trea längre. Nej, men snart. Så vi har visst att lådan var dålig, så vi tog med oss en extra låda. Så nu... Ska vi verkligen lyckas med ett supersnabbt växellådsbyte på banan? Ja. Tror vi på det? Ja. Ni verkar... Vad fan tror du oss för? Hej. Hej. Byta låda lite snabbt kan man göra kanske. Ni påsatt. Ni pitcrew säger att det här ska gå innan... Ja, men jag ångras mig. Kan du tvätta, Stine? Jo. Pitcrew får jobba, vet du. Stora skaften. Va? Det finns ju en reducering då, vi kan köra den där. Varför vill du? Stora skaften kör vi på. Ja, jag har den här. Den hylsan där. Men, nej, det går inte heller, för vi har ingen 18. Jo, det finns 18 lång hylsa. Stora. Ja, perfekt. För helvete, kan ni inte lådan? Nej. Långa för länge ligger inne. Ja, jag behöver en sån här. Det här är stressigt. Men det är kul då. Det borde gå ner här nu, Micke. Kolla. Nu ska vi kolla om någon har ett brytjärn. Ja. Det hade varit trevligt. Men de har kofot. Det gick inte jag själv. Ja, det är löjt! Det gick! Ja, vi kan det här. Nej, det är nog lättare in. Ja. Ja, vi gör det. Vi kan väl säkert vinkla agosröver då. Tommy! Ja. 13. Jag ligger under, ja. Jaha. Ja, Tommy ligger bakom och filmar. Ja, du är tjurig, din fan. Åh, fan. Sås och potatis. De här lägger jag här. Ja, det var du som tänkte sätta tillbaka dem. Och här är en styrservojävel i vägen. Det håller jag med om. Det här blir jobbigt mycket. Jag vet. Det behöver typ en böjd kräftan. Men ger man så böjer han. Du, alltså stänger raden nu. Nej, den där går inte dit. Oavsett hur jag gör. Du får lossa hela turbon då. Nej. Här. Du får precis trycka dit den och du får inget utrymme. Det är en jävla kuk som har byggt här. Ja. Och den är för odjup. Turbon och grenrör var varmt, kände jag. Ja, jävlar vad det fräste när man stoppade fingrarna mot den. Kul! Vänta! Nu då! Farsat in den här. Jaså? Se åt honom, hjälp till. Jag fattar inte. Vänta. Inget typ bromsrör och skit som ryker med nu. Ett, nu kommer jag klämma handen. Ett, två. Det här gjorde jag inte, men jag kommer inte lös. Det är här millimeterrust det handlar om. Japp. Den här bilen är inte byggd för den här lådan. Jo, bara inte i den här ordningen. Jag har också mysat med henne. Ja, fan. Ja, var det lådan som... Tre. Ja. Vadå, har du med den i reserv? Ja! Jag visste att den här var dålig. Alltså. Var sitter den ens i nu? Nä? Vänta. Nä? Akta! Så, ja! Nej! Det var den presenten. Jävla... Ja, det skit jag i. Ja! Vem fan är det som har byggt den här bilen? Ja, undra det. Går det? Ja. Ta en halvtimme. Hade du jävla slutt på den med lådan? Hade det varit en Volvo så hade den varit bytt på en kvart. Det här kommer bli en världshistoria sen. Oh ja. Det är kung. Men det är såna här grejer som är roligt. Ja, det är faktiskt kul på sätt och vis. Jo, det är det ju. Det är drygt, men det är ju liksom...
Typ nu skruvar vi ihop det här, tar ut och sen exploderar igen. Det här var stumt där. Jävel berg vad det var stumt. Kanske för att jag sitter på den. Sitter på foten? Ja, jag hjälpt till att dra igen då. Har du fått illa den eller? Det är värt att filma, det är skit allting. Men tyst. Lite mys i planeringen. Ja, det hade... Alltså det var ju kung. Det hade varit kung, bara jag hade fått gjort slut på de här däcken. Jo, men jag fattar ju också, men fortfarande jävligt irriterande. Ja, jag förstår. Men de hade kunnat bort dig. Men fortfarande överlag så är jag ganska nöjd, för motorn funkar fortfarande. Vi hade kunnat bli slåda i värme och i ett garage med travers. Ja, det hade vi. Nej, traversen hade inte hjälpt. Och går den här sönder? Jag har en låda till. Ja, Mogges. Ja, Mogges. Då så. Tack och hej.